Så mina händer idag, aj, det är som att de har tagit sandpapper, så här finkornigt sandpapper, och bara slipat härliga ytterst lager som är helt röda. Jag har haft dem hela dagen i salva och nu ska jag iväg om en stund och köra fler pull-ups på det här. Så ja, vet du fan hur det här kommer gå alltså. Första dagen då händerna verkligen säger nej tack, stanna hemma. Netflix är kul, Ben & Jerry's är gott. Kära kompisar, läget. Jag har precis avklarat en 2 timmars session här på gymmet. Klockan är 12 på natten alldeles strax. Och jag kan leverera 500 pull-ups till i potten efter idag. Helt galet. Så jäkla skönt. 500 pull-ups på en session. Det tog sin stund. Och händerna är fruktansvärt möra. Det är så satans ont. Fingrar framförallt. Handflator helt okej. Men shit. Jäkla skönt. Det var riktigt drygt idag. Sjukt bra väder dock. Jag har tränat ute hela kvällen nu. Nu är sommaren här. Riktigt skönt. Potten uppe är över strax över 4000 pull-ups nu. Det är väl dag 12. Jag vet inte, jag är så trött just nu så att det är väl säkert dag 12. Det betyder att om 3 dagar måste jag i alla fall vara på 5000 reps. Så jag ligger väl okej till. Så de närmsta 3 dagarna måste jag i alla fall göra 1000 reps. Idag är helt galet. 500 reps det kan jag inte göra varje dag. Men 400 det bör funka. Men nu börjar verkligen fingrarna ta slut. Det är som, finns ingen skinn kvar känns som. Det börjar bubbla upp lite härligt med blåsor här var just fingrar. Fingrar alltså. Det är som att dra till sandpapper och bara slipat. Och ändå försöker jag inte att gnugga för mycket utan hålla ganska rakt. Men det blir lite svårt man kör i 2 timmar. Men det känns bra. Fantastiskt skönt väder. Påminner om varma sommarkvällar när jag bodde i Oregon på västkusten i USA. Så jäkla skönt. Och längtar efter så här varm och skön sommar. Nu ska jag må käka, ladda på, sova ett gäng timmar. Sen upp igen imorgon för nya äventyr. Vi får en riktigt grym dag, kväll, eller vad det nu blir. Så hörs vi imorgon för 4 pull-ups. Ciao!